En maskin som slår inlägg eller långbollar, lite som man vill. Man kan ställa in den på lite vad som helst liksom. Så att, då kan man träna bland annat huvudspelet då, per automatik, alltså flera gånger. Och bollen hamnar ungefär där man vill att den ska hamna. Så att det är en bra maskin faktiskt. Kan man bara lite närmare målet? Lite så, ja. Nej, det är bara att bollen kommer närmare mål. Att jag nick inte från 16, att jag nick från straffpunkten. Att den skruvar med. Så, okej. Okay. Så. Kan jag testa? Ja. Kör. Kör ett par till där, Nes. Vad gör man? Så puffa in den bara bakifrån här. Så ja, bra. Vi testar lite olika idéer i tränarteamet. Det här är en sån här variant. Fördelen med sån här apparat är att man kan få en bra precision på inlägg. Så att man ska vara extrem som spelare om man ska kunna leverera som en sån här apparat gör. Och det gör att man kan liksom mata på och träna ett speciellt moment. Då, som Nabbe och Mark och tränar nu just nickar. Då kan man liksom få tillräcklig frekvens och få en tillräckligt bra inlägg så att säga. Ja, med en stor precision. Vill du ha skruv på den? Vad finns det för och nackdelar med maskinen? Nej, fördelarna är ju att bollen kommer där du vill. Sen på match kanske det inte är så att bollen kommer där du vill. Så att det är väl det som är nackdelen, om det ens är en nackdel. Men ja, man får träna avslut i alla fall. Ja, det är väl det. Alla maskiner har alltid en begränsad, ju mer komplexa spelar ju mer ointressant blir den här typen av apparater. Så att det här är mer för den här rena tekniska träningen, att man nöter in vissa moment. Sen som Nesh och Andreas och de jobbar med mycket med att man bygger upp då hinder och liknande. Man sätter upp figurer och så för att skapa miljöer som liknar matchbilden. Så det går att driva i riktning mot en sån här open skill, så att säga, mer matchlikt. Han är väldigt innovativ i det han gör och har en extrem, obeskrivlig passion när han beger sig in i ett projekt eller en idé som han har, vilket är häftigt. Så att idag börjar han på morgonen att göra osmotest, det vill säga kolla spelarnas vätskebalans och så. Och sen klev han in här och det är bollkanoner och det är nät och det är precisionsglasögon och bollväggar och det finns mycket. Så att vi har haft ett gäng saker genom de här åren. En del har vi provat och avslutat, en del har vi provat, utvärderat och nått fram till någonting, och andra saker lever fortfarande och kommer komma nya saker hela tiden. Men Jon är en del i tränarteam på Karlberg, och det är, när du sätter många moment, så är det också utifrån att alla ska ha en verkningsgrad på det vi gör, och då ska det sen till slut synkas ihop också. Idag är jag väldigt nöjd med hur träningen blev, för vi fick Nabil som fick köra extra med den nickträning han behövde göra. Och vi hade även andra som gjorde parallella saker. Så att idag var en bra dag.